Välkomna allihopa! Idag ska vi prata om en liten vana som kan förändra ditt liv på ett stort sätt. Det är en tyst regel. Många fokuserade och framgångsrika människor följer den varje dag. Regeln är enkel. Berätta inte för alla om dina planer för tidigt. Titta omkring dig. De flesta gör tvärtom. När de får en ny idé pratar de om den direkt. När de drömmer om ett bättre liv berättar de det för alla. När de sätter upp ett nytt mål kan de inte hålla det för sig själva. De berättar för sina vänner, de berättar för sin familj. De berättar för människor på jobbet. De lägger upp det på nätet. De säger saker som “Jag ska förändra mitt liv”. “Jag ska starta ett företag”. “Jag ska gå till gymmet varje dag”. “Jag ska bli rik”. “Jag ska lära mig svenska väldigt snabbt”. I år kommer allt att bli annorlunda. De pratar med entusiasm. De ler. De känner sig starka. Men de förstår inte en viktig sak. När du pratar för mycket om en plan innan du agerar kan du göra den planen svagare. Varför? Därför att världen är full av oväsen. Människor har åsikter. Människor ställer frågor. Människor tvivlar på dig. Människor distraherar dig. Och ibland kan till och med beröm vara skadligt. När din dröm fortfarande är ung behöver den skydd. Den behöver lugn. Den behöver arbete. Den behöver inte allas uppmärksamhet. Om du delar den för tidigt kan ditt fokus brytas. Din energi kan spridas åt alla håll. Ditt självförtroende kan bli svagare. Men människor som verkligen förändrar sina liv är annorlunda. De förklarar inte allt. De berättar inte om varje mål. De arbetar tyst. De förbättrar sig när ingen tittar. De bygger sin framtid steg för steg, i tystnad. Och en dag blir deras resultat tydliga. Deras framgång blir synlig. De behöver inte prata mycket eftersom deras handlingar redan talar. Idag vill jag dela en viktig lärdom med dig. Denna lärdom kan skydda ditt fokus. Den kan skydda din energi. Den kan skydda den person du försöker bli. Så lyssna noga. Ibland är den starkaste personen i rummet inte den som pratar mest. Ibland är den starkaste personen den tysta personen som arbetar ensam medan alla andra är upptagna med att prata. Och medan du lyssnar på denna enkla svensklektion förbättrar du också din svenska på ett naturligt sätt. Nu ska vi börja med en berättelse. Det fanns en ung man som hette Leo. Leo var 26 år gammal. Han bodde i en liten lägenhet i en livlig stad. Han arbetade i en livsmedelsbutik, men han var inte lycklig. Han var trött på att vara pank. Han var trött på att göra samma arbete varje dag. Han ville ha mer av livet.
En söndagskväll satt Leo på sin säng och såg sig omkring i sitt lilla rum. Plötsligt kände han något starkt inom sig. Han sa till sig själv: nej, jag kan inte leva så här för alltid. Jag ska starta ett klädmärke på nätet, jag ska designa kläder, jag ska bygga en webbplats, jag ska vakna tidigt, jag ska arbeta varje kväll, jag ska bli framgångsrik. Den kvällen var Leo full av energi. Han föreställde sig sitt nya liv. Han föreställde sig pengar, frihet, respekt och framgång. Idén kändes så spännande att han inte kunde sova. Han ville att människor skulle veta att han höll på att förändras. Nästa dag gick Leo till jobbet. Under lunchen satt han med sina arbetskamrater Kevin och Marcus. Leo kunde inte vara tyst. Han lutade sig fram och sa: hörni, lyssna. Jag startar mitt eget klädföretag. Snart kommer jag att lämna det här jobbet. Jag ska bygga en webbplats, sälja kläder på nätet och tjäna mycket pengar. I år kommer mitt liv att förändras. Kevin låg. Det låter fantastiskt, Leo. Du kommer att bli din egen chef. Marcus nickade. Ja, kompis. Du klarar det. Du är smart. I det ögonblicket kände Leo sig stolt. Han kände sig viktig. Han kände nästan som om han redan hade blivit en affärsman. Han gick tillbaka till arbetet med ett stort leende. Men den kvällen när Leo kom hem kändes något annorlunda. Han satte sig vid bordet och öppnade sitt anteckningsblock. Han ville börja designa kläder. Men den starka elden från söndagskvällen var borta. Han kände sig trött. Hans sinne sa: Kevin och Marcus vet redan att jag ska starta ett företag. De tror redan att jag gör något stort. Kanske kan jag vila ikväll och börja imorgon. Så Leo stängde anteckningsblocket. Han tittade på en film. Nästa morgon vaknade han inte tidigt. Dagar gick, sedan veckor. På jobbet frågade Kevin: hur går det med företaget? Leo svarade: jag planerar fortfarande. Marcus frågade: har du lanserat webbplatsen? Leo svarade: snart, jag håller på att kolla några detaljer. Men sanningen var enkel. Leo hade nästan inte gjort någonting. Han hade bara pratat. Han hade använt energin från sin dröm under ett kort lunchsamtal. Han hade känt belöningen innan han hade gjort arbetet. Så varför misslyckades Leo? Var han en hemsk person? Nej. Var han helt lat? Inte riktigt. Leo föll i en vanlig tankefälla. När du pratar om ett mål och människor berömmer dig, känner din hjärna sig nöjd. Du känner dig framgångsrik innan du faktiskt har lyckats. Du säger: jag ska börja träna imorgon. Din vän säger: wow, det är fantastiskt.
Du är så disciplinerad. Det berömmet ger din hjärna en belöning. Du känner dig stolt. Du känner dig nöjd. Men du har inte tränat än. Du har inte kämpat än. Du har inte gjort det hårda arbetet. Din hjärna njuter av känslan av framgång utan det verkliga resultatet. Och det är här problemet börjar. Nästa morgon ringer väckarklockan. Det känns svårt att vakna tidigt. Det känns tråkigt att studera. Träning känns smärtsam. Att bygga ett företag känns långsamt. Och ditt sinne säger: varför ska vi kämpa? Vi mådde ju bra redan igår. Det är därför många människor börjar med stor energi men slutar med ingenting. De älskar den första spänningen i en ny idé. De älskar att prata om drömmen. De älskar berömmet. Men de älskar inte den tysta rutinen av att göra arbetet. De firar planen innan de har byggt någonting. De vill ha applåder innan ansträngningen. Men människor som verkligen lyckas förstår något annorlunda. De skyddar sin entusiasm. De behandlar den som bränsle. Om du fyller en bil med bränsle kan bilen köra framåt. Men om du häller bränslet på marken och tänder eld på det, brinner det starkt i några sekunder. Människor kanske tittar. Människor kanske säger wow. Men sedan försvinner elden. Ingenting rör sig. Ingenting byggs. Bara rök finns kvar. Att prata för mycket om din plan är som att bränna upp ditt bränsle för ett kort ögonblick av uppmärksamhet. Det känns bra en liten stund. Men senare, när det är dags att arbeta, är energin borta. Den tysta arbetaren slösar inte bort detta bränsle. De sparar sin energi till handling. När de bestämmer sig för att lära sig svenska lägger de inte upp en bild på en ny bok och skriver: min nya resa börjar idag. Nej, de är tysta, de stänger dörren, de sitter ensamma, de övar när ingen tittar. De kämpar med svåra ljud, de upprepar samma ord om och om igen. De lär sig verben långsamt, de gör misstag. Sedan försöker de igen. De behöver inga gilla-markeringar. De behöver inga applåder. De behöver inte att människor säger wow, du är så smart. De vet att det verkliga beviset inte är uppmärksamhet. Det verkliga beviset är framsteg. De växer tyst, steg för steg. Och medan andra människor är upptagna med att berätta för alla vad de ska göra, håller den tysta arbetaren redan på att göra det. Kom ihåg detta på djupet. Att prata om ditt mål ger dig en kort känsla av framgång.
att arbeta med ditt mål ger dig verkliga resultat, så kontrollera den första elden inom dig. Låt den inte fly genom din mun. Behåll den i ditt bröst. Låt den bränna bort din lathet. Låt den driva dig till handling. Nu ska vi prata om något djupare. Avundsjuka. När du bestämmer dig för att förbättra ditt liv kanske du tror att alla kommer att bli glada för din skull. Du kanske tror att dina vänner kommer att stötta dig. Och du kanske tror att din familj kommer att applådera och säga: vi tror på dig, men livet är inte alltid så. Alla omkring dig vill inte alltid se dig lyckas. Ibland känner sig till och med människor som står dig nära obekväma när du börjar jaga ett större liv. Det betyder inte alltid att de hatar dig. Ibland påminner din ambition dem om deras egna övergivna drömmar. När de ser din disciplin tänker de på sina egna ursäkter. När de ser ditt mod tänker de på de chanser de aldrig tog. När de ser dina framsteg känner de att deras eget liv står stilla. Din utveckling blir som en spegel. Och många människor tycker inte om det de ser i den spegeln. Så istället för att förändra sig själva försöker de dra dig tillbaka. Om du förblir liten känner de sig trygga. Om du förblir densamma känner de sig bekväma. Om du aldrig reser dig behöver de aldrig ifrågasätta sina egna liv. Ibland attackerar de din dröm direkt. De säger: det där är för svårt. Var realistisk. Människor som vi gör inte sådant. Du har inte tillräckligt med pengar. Du känner inte rätt personer. Skaffa bara ett vanligt jobb och lev ett tryggt liv. Men ibland attackerar de på ett mjukare sätt. De ler, de skämtar, de skrattar lite. Till exempel, tänk dig att du säger till dina vänner: jag lär mig svenska eftersom jag vill ha bättre möjligheter. Nästa dag uttalar du ett ord fel. De skrattar och säger: titta på vår svenske expert. Sedan säger de: ta det lugnt, det är bara ett skämt. Men ibland är ett skämt inte bara ett skämt. Ibland är det som en liten kniv. Den går tyst in i ditt sinne och planterar tvivel. I början är tron mycket skör. Varje stor framgång börjar som en liten tro i en människas hjärta. Om avundsjuka röster rör vid den tron varje dag blir den svagare. När tron blir svag blir ansträngningen också svag. Ditt fokus bryts, ditt mod försvagas, din energi försvinner. Och långsamt slutar du att försöka. Du återvänder till samma vanliga plats. Och människorna omkring dig känner sig bekväma igen eftersom du inte längre förändras. Det är därför tystnad skyddar dig. När människor inte känner till din plan
kan de inte attackera den. De kan inte skratta åt den. De kan inte plantera tvivel i ditt sinne. Din dröm förblir säker. Tänk på din dröm som ett frö under marken. Ett frö behöver först mörker. Det behöver tid för att växa rötter där ingen kan se. Först när rötterna är starka kan växten komma upp och möta vinden. Om du visar ett ungt frö för tidigt kan det dö innan det växer. Din dröm är likadan. Nu ska vi titta på en annan fälla. Massans åsikter. När ditt mål är nytt är det som en liten låga under en kall natt. Den lågan kan bli en stark eld. Men i början kan till och med en liten vind släcka den. När du berättar om din plan för 10 personer får du inte bara stöd, du får 10 åsikter, 10 rädslor, 10 tvivel, 10 olika sätt att se på livet. En person säger gör inte det. En annan säger prova något annat. En vän säger det är för riskabelt. En granne säger du är för ung. En annan person säger du är för gammal. Snart blir ditt sinne som en högljudd marknad. När du sätter dig ner för att arbeta är du inte längre ensam med din dröm. Du hör allas röster inne i ditt huvud. Du slutar höra din egen. Och du måste förstå detta. Inte alla har samma hunger som du. Inte alla känner din smärta. Inte alla förstår den framtid du försöker bygga. Så när människor ger råd talar de ofta från sina egna rädslor, inte från din potential. Om de har misslyckats tidigare kanske de säger att du också kommer att misslyckas. Om de var för rädda för att försöka kanske de säger att du inte ska försöka. Om du lyssnar på för många röster kan du börja tvivla på något som en gång var tydligt inom dig. Många vackra drömmar dör på det här sättet. Många människor förblir fast i flera år eftersom de ger för mycket makt åt röster som aldrig var menade att vägleda dem. De hade energin att börja, de hade förmågan, de hade möjligheten. Men innan de gick framåt bad de hela världen om tillåtelse, och världen sa nej. Tystnad handlar inte bara om att dölja sina planer. Tystnad handlar också om att skydda sitt sinne. När du håller dina mål privata ger du dig själv ett rent utrymme att tänka. Du kan göra misstag utan att känna dig generad. Du kan lära dig i tysthet. Du kan ändra riktning utan att alla tittar på dig och dömer dig. Detta är mycket viktigt. De flesta människor tänker inte djupt på sina egna liv. De rör sig eftersom andra människor rör sig. De tvivlar på sig själva eftersom någon skrattade. De ändrar sina planer eftersom någon gav en åsikt. Lev inte på det sättet. Var inte som ett löv i vinden
som rör sig åt alla håll. Var som en sten under djupt vatten. Tyst, stark, stadig. Din dröm tillhör dig. Den placerades i ditt hjärta, inte i andra människors hjärtan. Din framtid, dina privata tankar, dina idéer sent på kvällen, din önskan att bli bättre, dessa saker är en del av din egen resa. Så bli inte förvånad när andra människor inte förstår. Varför skulle de förstå något som inte gavs till dem? En människa kan bara se utifrån sin egen nivå av mod, erfarenhet och tro. Om någon har levt i en liten bur i många år kan frihet verka konstigt för dem. Om någon känner sig bekväm med att vara liten kan din längtan efter utveckling verka galen. Det betyder inte att din dröm är fel. Det betyder bara att drömmen är din. Tänk på ett frö under jorden. Från utsidan ser människor bara jord. De kanske säger, ingenting händer här. Men under marken händer något kraftfullt. Fröet bryts upp, rötterna växer. Livet börjar i tysthet. Ditt liv kommer också att ha sådana perioder. Du kan ha en period då du slutar gå ut så mycket. En period då du lägger upp mindre på nätet. En period då du tillbringar kvällarna med att studera, träna, spara pengar eller bygga något ensam. Människor kanske säger, du har förändrats. De kanske säger, du beter dig konstigt. Låt dem prata. Du behöver inte applåder för varje litet steg. Du behöver inte att alla förstår ditt tysta arbete. Verklig styrka börjar när du slutar fråga världen, tror ni på mig? Och istället börjar säga till dig själv, jag tror på det jag bygger. Det är mognad, det är självledarskap. Vid någon punkt måste du bli lojal mot din framtid, inte mot bekvämligheten hos människorna omkring dig. Och det är därför det är klokt att dölja sina avsikter i början. Du behöver inte visa alla kort du har på handen. Du behöver inte berätta om varje drag du gör. Du behöver inte bevisa ditt värde med ord. Många människor idag är beroende av att bli sedda. De vill ha uppmärksamhet före prestation. De vill ha beröm före uppoffring. De vill att människor ska beundra deras plan innan det finns något verkligt arbete bakom den. Men livet belönar inte tomt prat. Livet belönar handling. Livet belönar disciplin. Livet belönar konsekvens. När du avslöjar allt för tidigt förlorar du en del av din kraft. Människor kan läsa dig. De kan förutse dig. De kan påverka dig. Men en tyst person är svårare att stoppa. Deras energi läcker inte ut genom munnen. Deras energi sparas till handling. Tänk på en byggare.
En klok byggare står inte på en tom mark varje morgon och berättar för alla hur vackert huset kommer att bli. Han tar med tegel, han tar med verktyg, han arbetar varje dag. I början ser människor inget speciellt. Men långsamt börjar väggarna resa sig. En dag står huset där och människor säger: när händer det här? Och det är kraften i tyst arbete. När du håller dina planer privata får du också en vacker gåva. Du kan misslyckas privat. Utveckling är rörig. Du kommer att göra misstag. Du kommer att välja fel metod. Du kommer att slösa bort tid. Du kommer att känna dig förvirrad. Du kommer att behöva börja om. Om alla tittar på dig känns varje litet misslyckande som skam. Du börjar oroa dig för hur du ser ut. Du börjar spela en roll istället för att lära dig. Men när du håller saker privata är du fri. Du kan misslyckas på måndag, lära dig på tisdag. Ändra din plan på onsdag, försöka igen på torsdag. Och ingen behöver veta det. Privatliv skyddar din tidiga utveckling. Det ger dig mörker tills dina rötter är tillräckligt starka för ljuset. Nu ska vi prata om en av de mest värdefulla sakerna i ditt liv. Fokus. Utan fokus är talang värdelös. Utan fokus blir ambitionen svag. Utan fokus dör till och med en vacker dröm långsamt. Idag attackeras vårt fokus varje dag. En notis på telefonen drar bort dina tankar. En negativ kommentar kan störa dig i flera timmar. Lite skvaller kan stjäla din inre frid. Det är därför att berätta för alla om din plan kan bli ett sätt att sabotera sig själv. När människor känner till ditt mål kommer de in i ditt sinne med sina åsikter. De lämnar tvivel, frågor och rädslor inom dig. Sedan, när du sätter dig ner för att arbeta, tänker du inte längre bara på uppgiften. Du tänker på vad de sa. Du tänker på hur de såg på dig. Du tänker på att bevisa att de har fel. Det är bortslösad energi. En fokuserad person håller sin energi riktad åt ett håll. Som en laser. De stannar inte för att förklara allt. De ser sig inte omkring efter applåder. De fortsätter framåt. Tänk på solljus. När solljuset sprider sig överallt känns det varmt. Men när du fokuserar ljuset genom ett förstoringsglas blir det tillräckligt kraftfullt för att bränna. Det är vad fokus gör med ditt liv. Det tar utspridd energi och förvandlar den till kraft. Disciplinerade människor kan verka tysta från utsidan. Vissa människor kanske tror att de är kalla eller avståndstagande. Men de är inte kalla. De är beskyddande. De vet att deras framtid är för viktig för att slösas bort på varje samtal. De skyddar sin tid.
De skyddar sitt lugn. De skyddar sitt rum. De skyddar sin inre värld. Så fråga dig själv ärligt, vad skyddar jag mest? Mitt fokus och min framtid? Eller andra människors tillfälliga åsikter om mig? Ditt svar kommer att avgöra riktningen för de kommande 5 åren av ditt liv. Nu ska vi prata om den sista regeln. Låt din framgång tala för dig. Idag vill många människor se framgångsrika ut innan de faktiskt blir framgångsrika. De lägger upp bilder, ger stora löften och pratar om det liv de vill bygga. Men ord är enkla. Vem som helst kan säga jag ska förändra mitt liv. Vem som helst kan säga jag ska bli framgångsrik. Vem som helst kan säga jag ska lära mig svenska. Men livet belönar inte ord. Livet belönar handling. Livet belönar bevis. Och bevis kommer från tyst arbete, upprepat varje dag. Tänk på 2 personer. Den första personen pratar hela tiden. Han berättar för alla, jag ska få ett bättre jobb. Jag ska bli rik. Jag ska förändra allt. Men varje dag gör han samma sak. Han pratar men han arbetar inte. Den andra personen säger väldigt lite. Han vaknar tidigt. Han studerar. Han förbättrar sina färdigheter. Han lär sig av sina misstag. Han arbetar när ingen tittar. Efter några år har den andra personen förändrat sitt liv. Den första personen pratar fortfarande. Detta är skillnaden mellan oväsen och framsteg. När människor underskattar dig, bli inte arg. Le tyst. Det kan vara en gåva. Om människor inte förväntar sig så mycket av dig, håller de inte noga koll på dig. De försöker inte stoppa dig. Du kan bygga i lugn och ro. Slösa inte bort din energi på att försöka bevisa dig själv med ord. Spara din energi till ditt arbete. När ditt liv förändras kommer människor att se det. När dina vanor förbättras kommer människor att se det. När din kropp blir starkare kommer människor att se det. När du talar svenska mer naturligt kommer människor att höra det. Du behöver inte ropa "Titta på mig". Dina resultat kommer att tala. Ditt självförtroende kommer att tala. Din tysta disciplin kommer att tala. Min vän, vi har lärt oss något viktigt idag. Berätta inte för alla om dina planer för tidigt. Skydda ditt fokus. Skydda din energi. Skydda din dröm medan den fortfarande växer. Nu är den här lektionen slut, men ditt val börjar. Du kan lämna den här videon och säga till alla: jag ska förändra mitt liv. Eller så kan du göra något starkare. Du kan vara tyst. Du kan stänga dörren. Du kan börja arbeta. Ett litet steg idag. Ett steg till imorgon. Ingen högljudd annonsering.
Inget behov av applåder, bara verkliga framsteg. Nu har jag en liten övning för dig. Skriv en enkel svensk mening i kommentarerna med detta ord, tystnad. Till exempel, jag väljer tystnad. Eller, tystnad hjälper mig att fokusera. Detta hjälper dig att träna svenska och påminner dig också om dagens lektion. Om den här videon hjälpte dig att förbättra din hörförståelse på svenska och ditt tankesätt, prenumerera gärna på Swedish Tales för fler enkla svenska lektioner. Fortsätt lyssna, fortsätt öva och fortsätt att bygga i tysthet. Hej då, min vän!